Välkomna upptäckare och omniplanetariska resenärer. Hoppas ni gillar grönsaker, för vi är på väg till Flore Verdans, vildrankans hem. Flore Verdans är en grönskande pärla där de växtbaserade florianerna är vildare än sin blomstrande omgivning. Medan många invånare fördriver dagarna med fridfull kontemplation och insuper skogarnas skönhet, lever andra ut sitt liv på ett vildare sätt. Med hjälp av sina gröna fingrar retar de sovande jättar. De tävlar sen för att se vem som tar största risken att bli ansatt. Men den här växten biter den hand som föder den. Oavsett vilket språk det gäller så låter det likadant. Försvinn från min gräsmatta, slyngdar. De kanske verkar gilla tävlingen, men de är säkert lika lättade som segerrusiga när de bryter mållinjen. Inte en tråkig sekund på den här djungelsafarin. Gräset är alltid grönare på andra sidan Flåvardans. Vidare! Klicka på länken i beskrivningen för att komma till Cartoon Networks hemsida.